säger det, du är så fruktansvärt himla korkad. Jag bestämmer helt tid nu, det blir senast. Kan det påverka utgången på bollen? Ola, jag tror inte du kommer in. Du har inte stilla kläder, så du har inte biljetter, men du kommer inte in. Nej, jag funderar på att muta mig för att sälja min kropp. På en idé här. Olle och jag ska stå utanför när vi kommer till toppen. Och så kommer vi ropa upp namnet. Så här. Hannes Berts! Nu kommer Hannes Berts. Okej, så gör det. Musikformler. Toastmaster. Nu kommer jag med. Matte, är det okej om man tar den här? Ja, det blir Vi snackar vin i... massor. Ärade damer, Ärade herrar. ärade rektor, Ärade lärare. ärade värdinna. Ärade lärare. Välkommen till millenniets sista studentbal på Vasaskolan. Efter många sena nätter och sista minuten pluggande. Efter ändlösa härledningar av fysikformler. Efter många kulinariska upplevelser i matsalen. Vi kan väl bara önska er varmt välkomna, och nu är det sång.
speciell skola. Det är ju ingen annan skola som jag känner till, och jag känner till en del. En av de skolor som har störst studieframgångar i Sverige. Innan jag då utbringar skål så vill jag då tacka några stycken alldeles särskilt. Och jag tror det var Churchill som en gång sa till några att så tänkte man så här. Never in the history of human conflict has so many have so few to fight for so much. Things complete. Kan någon ställa Jag vill inte prata om det. Vi är på Vasabalen. Ja, skojar du? Jag gick på det! Ja, jag gick på det. Lasse Kongo. Ni som idag reser internationalens röda baner, sjung internationalen inte bara i ord men i handling. Hammaren och skäran ska triumfera. Vad säger du om du hade anordnat en egen studentkör? Hade du gjort det på något annat sätt? Ja, jag hade utsett en annan toastmaster, för han skötte sig inte alls exemplariskt idag tycker jag. Annars har det gått utan anmärkning. Jag skulle erbjuda lite mer sprit då om det fanns, att alla blev riktigt på gång. Om man säger så, tycker lite stelt fortfarande. Ja, alltså det är dåligt med hångel. Oj, förlåt. Man är väldigt sugen sådär, men det finns ingen man kan ta till. Man ska gå ner mot bryggan och ska man hitta någon som man inte känner direkt så jättebra. Men inte kallt och mycket. Ja, men man kan alltid ta någon kofta, eller så kan man liksom gå ner eller gå upp en trappa på toaletten. Det finns ju många olika rum här i Ängeltofta, så att säga. Det finns ju torn och sånt. Ja, det har inte bara varit offentliga fester utan även inofficiella fester. Och då ska vi visa de saftigaste, fetaste klippen där det verkligen händer grejer. Så håll i er, ta någon gärna hårt i handen och följ med.